Alla klara? Då kör vi! Genom pansaret. Träff! Genomslag! Granaten studsade. Den gick igenom pansaret. Kämpat. Fiendevagn förstörd. Målet nedkämpat. Knappt lacken. Fienden träffad. God verkan i målet. Genom pansaret. Föraren är utslagen. Vi kör så gott vi kan. Signalisten är skadad. Någon annan får ta över radion. En fiendevagn.
tappade knappt lacken. Det är en studsare. Träff! Genomslag! Gick igenom pansaret. Ett av banden har tagit en träff. God verkan i målet. Bra verkan. Fienden förstörd. Gick igenom pansaret. Bra verkan. Fienden förstörd.
en fiendevagn. Verkan i målet. Fienden träffad. Fienden träffad.